Ja, jag heter Per Wikström. Det här programmet Så funkar det ska handla om tjänstepensionen. Den har rätt stor betydelse för vad som kommer att hamna på ditt köksbord när du blir pensionär. Nu har vi kommit så långt att ett verkligt krafttag kunnat göras för att ge våra gamla en tryggad ålderdom. Tjänstepensionen är din extra peng utöver den statliga pensionen. Den kan vara en del av kollektivavtalet men också en lösning som din arbetsgivare tagit fram eller något du själv har skaffat. Ändra så kan du få en viss del av din slutlön i tjänstepensionen. En bestämd del som beror på hur stor lön du hade när du slutade jobba. En förmånsbestämd pension. Då har jag redan från start, när jag går in i avtalet, vetskap om vad jag kommer få i pension den dagen som jag går. Vanligare det är att man får ungefär 4,5% av lönen som arbetsgivaren sätter in. Och sen är det upp till en pensionsförvaltare att se till att de pengarna växer och blir en peng när du blir pensionär. Mängden pengar jag vet, tiden som jag sparar och avkastning som jag får på de här pengarna som blir min sammanlagda pension den dagen jag går i pension vid 65 eller senare. Och det finns ju ett val här. Vem är det som ska få ta hand om mina pensionspengar? Och det beror lite på vilken valcentral man har. Om man är statligt anställd, då är det Statens tjänstepensionsverk. Är man kommunalt anställd så kan det vara några olika. Är man privatanställd, då är det Fora eller Collectum. Vi är länken som ser till att arbetsgivarnas pensionspengar som de betalar in hamnar hos de pensionsbolag som spararen väljer. Men valcentralen, den har ingen vägledning till vilket bolag man ska välja. Det här är så långa avtal så att jag tycker det bygger på att jag har ett stort förtroende för den jag pratar med och att jag har möjlighet att fråga om det är någonting jag undrar över. En prognos för hur det kommer att se ut, det kan man få om man går in på minpension.se. Var tionde svensk saknar helt tjänstepension och många av de egna företagare. För dem gäller att själva spara ihop till sin pension, skaffa en egen tjänstepension eller skära hårt i de framtida utgifterna. Jag tror att man blir förvånad när man tittar på hur låg den allmänna pensionen är i förhållande till den lönen man tar ut. Men har jag en lön och får en bra lön upp mot en 35-36 000 kronor, ja då kan jag nog räkna med att jag får en allmän pension runt 15-16 000 kronor. Den allmänna statliga pensionen, den ökar ju i takt med ökande inkomster upp till gränsen på 36 719 kronor i månaden. Känner man mer än det, då ökar inte pensionen. Då är det istället tjänstepensionen som tar över. Och för den som tjänar mycket kan tjänstepensionen stå för kanske 30% av pensionsinkomsten. Den här bilden på framtida pension visar Pensionsmyndigheten upp. Men en del saknar både tjänstepension och eget sparande. Och för andra med högre lön är tjänstepensionen en stor del av den blivande pensionspengen. Så ju högre lön du har, desto större andel kommer du ha i tjänstepension om du tittar på den totala pensionen när du blir pensionär. Men det går inte att vänta för länge med att se över sin pension. Kan jag göra en omplacering? Kan jag flytta ihop någonting? Kan jag förenkla detta? Ska jag spara mer? Ska jag amortera mer? Det finns många olika vägar att hantera sin ekonomi på. Ja, men vad är det då som hamnar på pensionsbordet? Blir det en Pelle Jansson med oxfilé, löjrom och äggula? Eller blir det en falukorvsmacka? Ja, det beror lite på hur mycket pengar man har dragit ihop, helt enkelt. Och Pelle Jansson... Den stora operasångaren som gav upphov till denna rätt, han levde tillsammans med 45 år. Nu för tiden så kan man räkna med livslängd som drar mot 90, kanske 95. Och då kan det vara så att de här pensionspengarna, de ska räcka kanske tredjedel av ens liv. Det är något att tänka på. Och vill du tänka på andra saker så titta på nästa. Så funkar det.